Ja, veckans tema handlar om hur det är att vara kvinna och muslim i Sverige 2020. Det är ju många frågor som vi hoppas här kunna få svar på och bringa klarhet i många av de saker som kanske skapar fördomar också. Så jag har bjudit in under den här veckan en rad muslimska kvinnor som lever på olika sätt och har olika infallsvinklar på det här förstås. Idag är det Sumaya som jag har bjudit hit, som ni mötte tidigare, Al-Shakarayi, som jobbar som läkare på vårdcentralen i Rinkeby utanför Stockholm. Men det har vi pratat om, hur du hanterar oron kring coronaviruset. Nu handlar det mer om ditt liv också, och naturligtvis en stor del av ditt liv är att vara läkare. Om jag bara drar lite snabbt, så föddes dina föräldrar i Irak. De flyttade sen till Syrien där du är född, men du kom hit 12 år gammal. Mm. Och när du växte upp så blev det här med slöja en naturlig sak för dig. Mm, ja, precis. Jag kommer från en ganska religiös familj, och det här med att bära slöja var en naturlig del av vår uppfostran. Så jag fick ha det ganska tidigt. Mina systrar hade det, så jag tyckte det var väldigt roligt. Jag älskade det. Så vad var det som var roligt? Men det är kul att visa att man är mogen, att man är vuxen på något sätt. Att man har klivit in i den här världen. Att man, ja, det här liksom att byta färg på slöjan. Och, jag tyckte det var vackert. Det var fint att gå med det. Sen sa du till mig när vi pratade tidigare att idag kanske du inte lika självklart hade tagit på dig slöja. Mm. Men precis, för nu har jag haft den som en naturlig del av min uppfostran, och det blev liksom som en del av min identitet. Men hade jag liksom varit vuxen i Sverige nu och skulle välja, så skulle det inte vara självklart att välja slöjan i dagens Sverige. Varför då? Ja, det är så många fördomar, det kan vara svårt att få jobb. Man får liksom otrevliga blickar när man går ute på stan. Man kan höra kränkande ord när som helst, var som helst. Man kan behandlas på ett annorlunda sätt. Mm. Vad är den vanligaste fördomen? Att slöjan är ett kvinnoförtryck. Mm. Det är det värsta jag vet. Och hur skulle du beskriva? Det är mer att det här blev en naturlig del i din uppväxt och familj, att du tog på dig slöjan. Ja, från början var det en naturlig del, men sen har jag liksom ifrågasatt och tänkt och läst och lärt mig, och nu är det liksom, det här är mitt fria val. Mm. Jag väljer att ta på mig slöjan varje dag. Det är mitt eget val. Du är läkare, och tidigt förstod jag att du ville bli läkare. Mm. Och du gick till studievägledaren, och vad fick du höra då? Jag gick till studievägledaren för att få råd om hur det är att söka till läkarprogrammet och vad det är jag ska tänka på för att bli läkare och så. Och då fick jag höra, nej, det här är svårt för dig, kan inte du välja något annat? Du kommer inte att klara av det här, det finns gott om andra roliga utbildningar som du kan välja. Så att jag fick liksom hela tiden höra de här negativa ord som egentligen var en drivkraft för mig för att lyckas med att bli läkare. Och jag hoppas att den här studievägledaren ser oss idag och kommer ihåg mig. Så efter det så lyckades jag. Hon kanske ser dig nu när du sitter här. Ja, men precis, det är det jag säger. Hoppas att hon gör det. Och så blev det en riktig drivkraft för mig. Hade det att göra med, tror du, att för kvinnor, där är det så tydligt om man bär slöja att man är muslim. Som man så är det ju ingen självklarhet vad man har för religion. Men i det här fallet så var det tydligt. Tror du att det hade med det att göra när hon sa så till dig? Ja, det tror jag. Och så var det kvinna? Ja, precis. Hur blev det sen på Karolinska där läkarutbildningen var? Det var inte så många som hade slöja då, så det är ju, jag var ganska ensam med det och fick kämpa där också. Många blickar, många liksom,
ifrågasättande och mycket liksom avvaktande attityd. Liksom, hon vågar inte komma fram till mig och börja prata eller så, utan det var alltid jag som påbörjade ett samtal eller tog initiativet för att lära känna någon eller så. Så det har varit så hela tiden, kan man säga. Är det bättre att få nyfikna frågor än möta den där tystnaden som ofta kanske är fördomar? Absolut. Mm. Fråga gärna när det passar, såklart. Det är också intressant när du säger att den värsta fördomen du vet är att det är ett kvinnoförtryck att bära slöja. Mm. För du är mycket för feminismen och islam, att det är ingen motsättning, tvärtom, kan gå hand i hand för dig. Mm. Absolut. Slöjan för mig är i första hand en dyrkan. Det är en andlig och spirituell upplevelse för mig. Den påminner mig om Gud. Den påminner mig om den djupa meningen med livet. Jag känner att jag har styrka och trygghet i den. Jag har Gud vid min sida när jag har den. Och den ger mig så mycket. Den har befriat mig från samhällsnormer om hur kvinnan ska se ut, hur kvinnans kropp ska vara, hur kvinnan ska vara och så vidare. Så att för mig har det varit precis motsatsen till förtryck. Det har varit en befrielse och det har varit en drivkraft för mig för att förverkliga mina mål och mina drömmar. Och den har också hjälpt mig att fokusera på mitt inre, att jobba mer, att fokusera på att vara en bra person, en god medmänniska, istället för att fokusera på mitt utseende. Och att se också, den har hjälpt mig att fokusera på andras inre också, inte bara på mitt inre, att se andra människor från insidan. Men du, om en manlig imam sa till dig vad du skulle göra som inte alls kändes bra för dig, hur skulle du hantera det då? Jag har en grundprincip i min tro. Jag vägrar att tro på någonting som skulle kännas kränkande för mig. Och jag vill att alla muslimska kvinnor ska våga göra det här också. Våga ifrågasätta allt vad imamer säger som känns kränkande för dem. Men det är ganska svårt, skulle många säga. Det har inte varit för dig. Det är svårt kanske i Mellanöstern där imamer och religiöst lärda män har så stor kraft. Men här stor makt. Men här i Sverige så har vi ju rättighet till att tänka och tycka vad vi vill. Mm. Så att, du ser på din mottagning någonting som du blir fundersam över, och det är att du ser små flickor, kanske 3-5 år, som föräldrarna sätter på slöja. Och du har tankar kring det, vet jag. Mm. För små flickor som går runt med slöja kan ge fel signaler om islam, känner jag. Och det kan också vara... Det kan vara frihetsberövande för små flickorna. Att det kan begränsa deras rörlighet och aktivitet och så vidare. Men också att det kan ibland vara en stor börda för ett barn att bära. Att stå för en ifrågasatt religion ute i samhället. Mm. De kan bli mobbade i skolan, till exempel. De kan höra kränkande ord, kränkande blickar på tunnelbanan. Så att jag skulle inte vilja. Men du har två döttrar som är ganska små fortfarande. Mm. 5 och 9 eller vad? 6 och 3 år. 6 och 3 år. Mm. Hur tänker du när det gäller deras... Har de en valfrihet när det gäller slöjan? Eller hur tänker Absolut. Du? Mm. Jag kommer att visa dem alternativen, och det är upp till dem att välja. Det har varit mycket diskussioner om att man i offentliga livet, som läkare till exempel, inte tar i hand. Därför att det finns i religionen den typen av, vad ska man kalla det, levnadsregler? Vad ska man säga? Mm. Det gjorde inte du heller i början. Nej, precis. Nej, precis. Men sen började jag anpassa mig lite mer. Så beroende på situationen, för att undvika konflikter och kanske
ja, missförstånd och så, så har jag börjat göra det när det känns... Var det för mycket tid som gick åt till att förklara? Ja, precis. Det gick mycket tid åt att förklara och försvara och så. Och i dagens sjukvård så kan man också försvara liksom, det här att man inte skakar hand med liksom, undvika smittspridning och sådär. Så det kan man också säga ibland för att minska liksom, att infektionssjukdomar ska spridas mellan patienterna. Du jobbar nu i Rinkeby, det är mångkulturellt verkligen. Och när vi satt oss här innan vi började så sa du att där är det väldigt mycket lättare än på andra ställen där du har varit. Att bära slöja, det är ingen som kommenterar eller behandlar det annorlunda. Absolut. Jag började jobba på Rinkeby vårdcentral för cirka 1,5 år sedan. Och redan efter några veckor så kände jag att någonting var annorlunda. Jag kände mig lugnare. Jag mådde bättre, jag var gladare. Jag hade mer energi kvar när jag kom hem. Och då började jag fundera, varför? Så när jag reflekterade över det här så fann jag bara en enda orsak. De här människorna i Rinkeby som är socialt utsatta och som samhället har så många fördomar om, de har kunnat se mig med fördomsfria ögon. De har gett mig så mycket uppskattning, tacksamhet och stolthet. De har gett mig så mycket tillbaka. Jag har kunnat fokusera på att vara en god doktor och ge bästa vård istället för att lägga energi på att förklara och försvara och få bort mina patienters fördomar om mig. Mm. Tidigare har det varit mycket så. Och de här människorna i Rinkeby, de kommer från olika länder, från olika kulturer, de har olika religioner också. Och de är fördomsfria. Och på andra ställen har det varit så att patienter har inte känt tillit till dig. Har du känt så? Jag har fått många frågor, många frågesättande blickar. De kan frågasätta min utbildning. Var har du jobbat? Var har du utbildat dig? De kan stirra på min namnskylt. Bara liksom försäkra sig om att är det läkare eller är det undersköterska eller sjuksköterska. Så det har varit mycket sådana. Men alltid efter första mötet så blir det mycket enklare. Mm. Det är alltid första det här liksom, kontakten med patienter som inte känner mig som kan vara lite spänd. Men efter några minuter när de har känt mig och hört mig och sett hur jag är så brukar de öppna sig och vill ofta komma tillbaka till mig. Du praktiserar islam på det sättet att du ber 5 gånger om dagen. Mm. Med en bönematta. Hur gör man det i ett, på en vårdcentral? Hur går det till? Det finns en regel också i vissa islamiska skolor att man kan slå ihop bönerna 2 och 2. Så istället för att be 5 gånger om dagen så blir det 3 gånger om dagen. Man slår ihop 2 böner. Och då blir det bara 1 gång som jag behöver be på jobbet. Och det brukar jag göra på min lunchrast. Och det kan ta max 10 minuter kan jag säga. Och för mig blir det som en meditation. Som en kort stresshantering. Och det gör att jag mår mycket bättre efteråt. Och att jag börjar eftermiddagen med ny energi. Och jag blir mer effektiv i jobbet. Det är mycket diskussioner också kring Koranen, inte minst i Mellanöstern och hur den tolkas hela tiden. När du och jag pratar så berättar du att för dig är det så, Koranen, där hittar du svar ofta på funderingar du har. Ja, jag kan få signaler. Om jag tänker på något speciellt eller oroar mig över någonting eller har svårt att ta beslut så kan jag be Gud om att ge mig svar på mina funderingar. Och då kan jag bara öppna Koranen slumpmässigt och läsa den sidan som jag får framför mig. Och genom att läsa den och bilda känslor så kan jag känna lite vägledning från Gud. Mm. Vad ska jag göra i det här? Ja eller nej? Eller, så. Men Koranen är ju den är väldigt mångsidig och väldigt nyanserad. Och det finns någonting för alla. Den är som en sagobok. Den är som en historiebok.
Den är som en handbok som ger vägledning hur man ska leva. Där hittar man mycket om paradiset, om livet, om döden, regler hur man ska leva. Mycket om Gud. Vem är Gud? Vad har Gud för egenskaper? Så det är en väldigt mångsidig bok. Det finns någonting för alla. Så Maja, tack för att du kom hit. Vi ska prata hela veckan med olika kvinnor hur de förhåller sig till både sjalen, som ju ofta blir laddat i Sverige idag, och hur de förhåller sig till sin religion. Du är också väldigt engagerad, vet jag, i våld, att motarbeta och utbilda människor inom vården, våld i nära relationer. Vi hinner inte det idag, men jag återkommer gärna till det och bjuder in dig, för det är ett viktigt ämne. Tack så länge för att du kom. Tack. Nu har vi fått massor med frågor om coronaviruset, och det kan jag förstå, därför det finns en rädsla, det finns en oro och det finns väldigt mycket som man vill veta. Och alldeles strax ska ni få svar från en av landets främsta experter på området.